Fast det svarar inte riktigt på frågan. Tror du att jobbar rökare mindre än icke-rökare? Jag tror att om man röker, då jobbar man mycket mer. Ja! Men du? Hans frågade om rökare! Jobbar mindre! Ja, fast du... Helge! Ja. Hörde du frågan? Ganska intressant, va? Intressant! Ja, Johan, det är jätteintressant. Men... Johan? Stopp!